cielo. Sí. Yo. En till unge där borta. Lilla vän. Kom inte fram till mig. Nej, Tera. Vänta. Duktig, Tera. Ja. Snäll. Kan ni också kulla? Jag hoppar tillbaka dit. Du borde inte vara här framme. Nej. Nej, Tera. Snäll. Hälsat. Duktig, Tera. Oj, är du här vid mina fötter nu? Varför? Ja. Duktig. Oj, vad du pratar. Den är snygg, Tera. Sitt. Bra. Snäll. Bra, Tera. Duktig tjej. Bra. Nu gick det tillbaka. Vilken tur vi har. Vilken tur vi har. Jag är den där i trädet. Kom inte fram till mig. Kommer den här igen? Lilla vän, du ska inte vara hos mig. Ah, shit. Vad gör du här? Så pratar du med mig också. Teris, lockluden. En liten bebis här. Tera, sluta. Varför är jag så intressant för? Ja, den är en liten bebis, Tera. En liten bebis. Ja, det är en liten bebis. Oh my god. Oh my god, den är på mig. Oh my god. What? What? Ja, nu har ni sitt syskon där. Ja, bra, klättra upp. Äntligen. Bra. Var med varandra där.